skott på mål i den tredje perioden. Brynäs 11, Linköping 3. Nej, det var sjukt kul att få kliva ut på uppvärmningen och se lite folk här hemma. Så att det var mycket kompisar och familj på läktaren, så att det var kul. Hur har steget varit från att spela juniorsvenskan till att nu kliva in och spela två raka SHL-matcher på en vecka? Ja, men det har väl varit lite skillnad. Största skillnaden tycker jag, det är lite skillnad på farten. Alla är liksom lite större och starkare. Men annars tycker jag att det är sjukt kul att spela, så att det är bara roligt. Kvällens match, det blir revansch mot Linköping, direkt 4-1 hemma. Hur ser du på matchen? Jag tycker vi kommer ut starkt i första, en bra första period. Sen blir det lite fram och tillbaka i andra. Men jag tycker vi rätt igenom tycker det är en bra hemmamatch och sköt med 3 poäng. Det var ju, nej, vi har 2-0, så gör de 2-1, hinner känna att oj, nu blir det puls. Men så direkt så gör vi 3-1, kändes som att när Anton satte straffen, då var det klart egentligen. Ja, alltså jag tycker det var skönt när Anton satte straffen såklart, men det gäller att hålla ut hela vägen. Och det var skönt när 4-1 kom in också, så att det var sjukt kul. Du själv då, hur känns det nu som har klivit in i SHL? Känner du att nu är du här på den här nivån, att nu kan du bara fortsätta? Ja, men jag försöker göra det jag är bra på. Spela enkelt liksom, och inte krångla till det så mycket, och fortsätta så.